Jag är här för min underbara resa. Din vad? Min underbara resa. Jag skulle ut på en slags stor fågel av något slag. Ah, nu förstår jag vad du menar. Men du, jag tror du ska vara med en gås. Vi är storkar. Ja, spelar ingen roll. Fågel som fågel. En flygtur hade faktiskt varit trevligt. Vi har legat i redet för länge. Jo, vi skulle kunna ta en tur runt Lundaland. Ja, bara det underbart så blir jag nöjd. Men mindre snack om er flyg nu. Var är bagageutrymmet? Vänta, storkarna! Storkarna! Vad härligt att komma ut i naturen. Det var alldeles för länge sedan vi var ute på människoskådning. Titta där nere, en stor öppen mark och flockar med människor. Undrar vad som lockar dem dit. Nu plockar de upp ägg ur ett hål. Och ägget ser precis ut som vår lilla Sture. Och titta hur varsamma de är med det lilla ägget. Nej men, vad gör de nu? Usch, vad hemskt! Äsch, det är ingen fara. Det är nog bara en tidig flyglektion. Nu drar vi vidare. Storkar! Inte så. Får kan inte flyga. Hör du, Greta? Nu har vi nog flugit vilse. Det här ser ju ut som Tyskland. Ja, det ser så ut. Kolla GPSen och ta fram parlören. Vi tar en matbit här. Zwei Currifrosch, bitte. Titta här. De har ruggat av sig vinterfjärdarna och tvättat sig i havet. Det ser härligt ut. Och de rullar sig i sanden för att få bort löss och ohy, antar jag. Jaja, jag passar på att ta lite sol. Vilken fart! Ja, på vattnet, ja. Men de verkar inte fatta att det är lättare att flyga om man har två vingar. Vad flyter de omkring ända här ute för? Ingen aning. Men nu viftar de med pinnar igen. Jag blir aldrig klok på dem där. Titta! De använder dem till att fånga mat. Aha, smart! Vilken kikare! Man kan se ända tillbaka till vikingatiden. Oh, där är storkarna! Jag tar befälet! Pumpanens! Focka stormasten! Full maskin framåt!
Vilka tavlor! Speciellt Pelle. Så stilig han var. Jag kunde också blivit modell. Men jag valde att satsa på min utbildning istället. Nu har vi varit här länge nog. Vi flyger vidare. Titta, flygande människor. Oj, det har jag aldrig sett förr. Måste vara något nytt. Fantastiskt vad den arten utvecklas. Vilket härligt kusligt ställe. Jag får gåshud. Tror du det finns riktiga troll här? Ah, troll är bara sånt som människorna har hittat på. Men spöken då? Spöken finns inte heller. Var inte löjlig. Fågelskrämmer däremot. Det är läskiga saker. Vilket underbart rede. Få inga idéer nu. Vi ska inte bygga nytt. Lite inspiration är väl inte fel. Till några små renoveringar. Åh, titta där. Jaha, då var semestern förstörd. Vi stannar här lite. Jaha, varför det? Vänta lite nu. Det är ju här dina föräldrar bor. Ja, jag tänkte vi kunde äta middag med mamma och pappa. De behöver hjälp med att flytta lite möbler. Vi behöver bara stanna en kort stund. 5-6 timmar, högst. Nej men titta, där är ju den där typen som vill ut och resa. Det är bäst att jag tar med honom direkt. Hälsa din mamma! Alla ombord, då lyfter vi! Vänta på mig!